Gero, bra skarvat. Här kommer Öster i ett 4-2 mot två läge. Vilborg ute till höger. Gero finns i mitten. Gero! Fantastiskt bra! Det är 1-0 för Öster. Alhaji Gero. Och vi som har pratat om Varbergs omställningar, här gick det undan. Oh, vad bra. En liten skarv. Och så har varit de 4-2. Och vad de utnyttjade bra, Öster. Svårt att tro att de ligger i bottenskiktet när man ser det här spelet. Gero tar löpningen in mot första stolpen, undviker offsiden och bara bredsidar in bollen bakom en maktlös Wolf. Men det är ju hela kontringen som är elegant med Gero skarv, Velic, Vilborg och så slutligen Gero igen. Slojotro som ska ta hand om frisparken för Varberg. Lyftningen in mot straffpunkten. Ja, det är en bra. Och det blir farligt frispark där inne och det är mål! Vem dyker upp i straffområdet om inte Enzima Peter och drar till på volley? Ja, det är bra gjort. En fin volley. Det är väldigt passivt i Östers försvar. Lyftning in visserligen är frisparken bra, men var lite aggressivare där. Han blir lite olyckliga studsar och så kan Peter dra till och den träffen är det inga större fel på. Skickar in den i hörnet. Passing. Ny lång boll mot Gero. Skarvar vidare. Här kommer Henningsson! Och det är mål! Alexander Henningsson, snabb replik från Öster. Oj, vad ensam han fick vara i straffområdet. Ja, och det är så många spelare har de inte där, Öster. Så att det är lite tungt försvarsspel, tycker jag. Varbergs försvar den här gången. Långa bollen från Vasil, skarvningen från Gero. Man är ingen som har koll på att Henningsson finns ute till vänster. Får jag säga det här igen då? Snacka om att vara bolltittare. Istället för att plocka upp spelare. Och det är lätt hänt att det blir så. Framförallt eget straffområde, men ja. Vi sätter ett frågetecken kring Varbergs försvarsspel i den situationen. Ja. Velic som ska få chansen att dra till. Velic över muren och vilket mål! Oj. Det är 3-1 för Öster. Dennis Velic. Ja. Det är inte så ofta man ser klass på alltså sådana frisparker med bra fart över muren. Ja, det är en riktigt vacker frispark från Velic. Wolf är där med handen men är lite sen och orkar inte tippa undan den, för det är bra fart också. Ja, han fuskar lite. Han står faktiskt mitt i mål. Ändå hinner han inte dit. Alltså det tyder på att det är bra fart på den här frisparken. Velic med sitt 8:e mål den här säsongen. Han kommer in istället för Sota. Här kommer Gero. Wolf är ute och nickar undan andra bollen då. Vilborg, kan han försöka lobba. Det blir en passning istället mot Gero. Oj. Och det är mål! Ja. Ja, det här är inte ofta man ser ett lag, om man ska säga, som har motgång. Det är ju faktiskt ett lobbförsök att skjuta. Det blir en perfekt passning och slå in på bollen. Ja, det blir bra till slut. Tröster. Det är 4-1. Alhaji Gero i tvåmålsskytt efter en vacker framspelning av Vilborg. Men vi ska ha koll på här. Var är Wolf? Där. Förslår han den. Han hann tillbaka så att det blev onside. Men jag ska säga att den bollen är inte lätt att göra. För den är rätt hög, den här passningen, om vi kallar det för passning. Det är bra att få den där på mål. För Gero säger ju också att Wolf är långt ute. Ja, det är skickligt gjort av Gero. Oj, vad bra lirat. Oj, vad bra. Henningsson rundar Wolf och sätter den i mål! Ja, då har vi ytterligare en tvåmålsskytt, Alexander Henningsson. Och 5-1 för Öster. Ja,
vi där lite vi pratade om i halvtid just med en backlinje som står upp och inte press på bollhållaren. Och jag utnyttjade den fantastiskt bra. Jag såg den tidigt, löpning jämst med. Där kommer den. Och sen en liten instick. Kylan är som håller linjen där också. Sen är det ingen stor ytan har att lägga in den i mål, så det är bra gjort. Fin framspelning av Elby och Henningsson är iskall när läget ges. Han är då uppe på 6 mål den här säsongen.